Välkomna till Författarna och Maximteatern! Först ut har vi Martin Österdahl! Stor applåd! Vår egen musikalnörd som är övertygad om att han har varit sjökapten i ett tidigare liv. Näst på tur, Denise Rudberg! Stor applåd! Aromusinstruktören som i 11 år bakat 75 000 kanelbullar. Välkommen, Per Schlingman! Stor applåd! Vår skönlitterära debutant är inte bara Gotland fantast utan också tävlat i modern komete. Marie Ljungstedt! Vår kramgåa latina beskrivs av andra som en karismatisk kinderägg. Anders Delamott, välkommen! Vår egen pianist slash polis som råkade bli författare. Älskar tv-serier, speciellt The Crown. Och 5, 6, 7, 8! Och där har vi de författarna på